domkyrkan i Lund finns en labyrint. I den brukar vi vandra när vi är pilgrimsvandring med våra 10-åringar på sommarlovsläger. Så kommer vi också göra denna sommar. Just den labyrinten är enkel, tydlig och trygg. Det är liksom ingen tvekan vilken väg man ska ta. Inga hinder som dyker upp. Det finns en väg. I stadsparken kommer man så till en annan labyrint. Den är lite mer knepig. Och man ser inte vad som döljer sig bakom nästa krök. Man får liksom pröva sig fram. Men det fina är att när vi möts på vägen genom labyrinten så stannar vi till och hälsar på varandra med orden Guds frid. Och då händer något. Man stannar till och blickarna möts. Och genast blir det lite roligare och enklare att gå vidare och söka sig fram. Så är också i livets labyrint. Ibland är vägen tydlig. Det finns inga tveksamheter. Du skulle kunna springa fram till målet. Lite enkelt och härligt och inbjudande. Så kommer de mer tveksamma tiderna och stunderna. Där det är ojämn, brant och dimman sliter sig kring oss. Vi hamnar på områden som vi inte känner till. På vägar som är nya och ovissa. Jag tänker att i vår tid när det finns så många olika vägar, så många val och möjligheter, så är det just lätt att jag vill. Tre av Jesu liknelser förhandlar om detta. Att komma bort, men också att få hjälp att hitta hem. Och att vi inte är ensamma. Gud vill vara med. Men vi kan vara säkra på att hur livet än ser ut, vilka vägar vi än kommer in på, av misstag, dumdristighet eller på annat sätt, så vill Gud finnas där som den gode herden med stav och lyfta oss upp när staven är precis så lång att den kan dra oss upp från det djup vi fallit ner. Så du är sedd av Gud. Jesus hör din röst mitt i bruset av andra röster. Jesus ser dig i vimlet av andra människor. I den vissheten och tryggheten får vi leva. Och i vetskap om detta blir kanske också livslabyrintens vägar och mål något mer tydliga för oss. Kanske lite mer lika labyrinten utanför domkyrkan. Thank you.
Vi håller på att bli lite gamla. Jag hörde gott om Illigo som hade kommit till Växjö och skulle vara präst där. Vi möttes, vad jag minns, inte under den tiden. Jag var 21 år strax utanför Växjö. Men jag hörde genom mina arbetskamrater att de var glada och tacksamma på den nya medarbetaren som de hade fått. Jag blev glad när du sökte jobb här hos oss. Och vi har trivts bra tillsammans. Illiko har många gånger och hon sprider mycket glädje kring sig. Hon har stor omsorg om andra. Det blir ingen av er som blir chockade om jag säger att hon har varit sjuksköterska. Hon har en stor längtan efter att människor ska få upptäcka det rika som hon själv har fått upptäcka. Berätta om sin tro så att andra kan få ta del av den och växa i tro på Herren Kristus. Jag tror aldrig under de år vi har jobbat ihop, det är snart 6 år, att jag har hört Ildiko säga alltså det har vi aldrig gjort förr. Hon provar gärna nya saker. För att inte fastna i gamla ljus. Att se till att vi provar nya metoder för att gå lite längre än vi annars skulle. Det var en glädje att ha dig hos oss. Nu får vi växa på olika håll. Södra Sandby ska få ha glädje att ha Ildiko som arbetsledande präst med särskilt ansvar för barnarbete. Men vi är glada för det som Ildiko gjort här i Sankt Staffans församling. Och jag vill också församlingens vägnar överlämna ett par hälsningar. Vi har inte blandat gott. Det är rättvisa grejer, det tror jag du gillar. Och det är saker och ting som är sött, det tror jag också funkar. Och det finns lite annat. Ildiko har ju många olika gåvor och då passar det ju inte helt fel att det är en varierad spridning på det som finns i korgen. Men utöver att det är någonting gott och sött och härligt, finns det ett litet allvar där hela tiden. Och så är det ju när man möter Ildiko. Inte bara en platt yta utan något allvar du vill förhindra. Jag hoppas att det kan ge glädje. Och sen, jag tror inte vi ska blöta ner golvet mer än över kräver. Det kan väl få finnas här i kräver. Så om ni vågar tro på att här har vi en färgstark bukett. Den gör den som ser den glad. Och den vittnar också det liv som finns och som du har fått berätta om och som du har velat andra ska få ta del. Färgstark, livskraftig och glädje. Det är tung, den är blöd i botten. Vågar ni tro det? Jag vill också tacka, precis som Henrik, tack Henrik för dessa fina gåvor och tack alla. Och Henrik, jag tror att Henrik nämnde ordet glädje några gånger. Och när jag tänker på Sankt Staffans församling och på mötet med alla er som är här i olika sammanhang så tänker jag just glädje. Jag tycker att glädje är otroligt viktig i livet. Det är också en av andens nio produkter. Ja. Och gemenskapen. Glädje, gemenskap och goda samtal, goda tankar. Sen skulle jag vilja bara visa en sak jag tänkte, det är så otroligt när jag funderar på vad jag bär med mig härifrån, så är det så otroligt, otroligt mycket. Och som hjälp för mig, som jag också vill liksom skicka vidare, det har faktiskt varit det här lilla redskapet till Frälsarkransen. Det har varit en jättestor, viktig del i mötet med er i olika sammanhang, hur man förlömer oss till Frälsarkransen. Både i gudstjänsten, när man kommer fram den, och i samtalsgrupper, ungdomar, konfirmander. Det betyder jättemycket för mig, alla de världen som finns med i alla människor. Och så vill jag tacka för en härlig gudstjänst.
som vi har fått fira tillsammans. Tack för underbar musik. Och så vill Linnea avsluta orgeln. Och sen då, precis som Henrik sa, alla välkomna ut till publiken. Thank you.